men hallå! Är det här ni ligger och skedar med varandra? Välkommen till Fredrik Laga Mat. Idag så ska jag göra lite, den här kreolska köttgrytan. Jag kommer ha kyckling i. Vi kör igång på en gång helt enkelt. Vi kör! Chorizo korvar! Självklart så försöker vi med svenskt kött. Vitlök! Valfria morötter! Crème fraîche! Feta ost! Som broccoli! Kycklingfilé! Paprika! Lite kvarg! Lök! Jasminris! Vi börjar med att skära ner kycklingen i små tärningar. Härnäst så tar vi våra chorizo-korvar och skär upp dem i små bitar så här. Ungefär i den här storleken blir bra. Superb! Tar vi våran lök och så tar vi och hackar ner den i så små bitar som möjligt. Så små bitar du överhuvudtaget ens ska få till. Chorizo-korven. Den har vi också där i. Det var som inte så känslig mot löken idag. Aj. Våra vitlöksklyftor och så häller vi ut vätskan. Så. Vitlök. Nu tar vi 7 deciliter vatten och så tar vi 4,5 deciliter med jasminrisen. Med våran smaskiga crème fraîche. Tar vi och hackar ner våran paprika också i grytan. Nu har vi våra champinjoner. Nu har vi våran broccoli. Och glömma våran smarriga fetaost. Nu tar vi och provsmakar här. Då har vi finishing touch på maten. Vi har jasminris. Och vi har kreolsk köttgryta med kyckling i. Tack så jättemycket för att ni kollade. Nästa gång får vi se vad det blir. Jag vet inte själv faktiskt vad det ska bli. Men det visar sig. Så att, till nästa gång. Ha det bra. Hej då!